Ja, just nu så ser jag en stor folkmassa som står här vid Navstadsgatan, och det är liksom barrikader, det är rök överallt, det är explosioner, både små och stora. Det är mycket skrik och ropande, mycket liksom på främmande språk. Polisen som kommer in hit har inte så mycket verkan natter ut som. De kommer in, de springer mot människorna och sen springer de tillbaka in i bussarna och kör iväg. Liksom. Så det är ganska oroväckande just nu. Ja, vad känner du just nu kring allt det som sker och det du ser? Ja, det är som sagt väldigt oroväckande. Det är liksom inte bara polisen som attackeras. Det är bilar och fönster, balkonger och annat som attackeras för människor som bor här. På andra sidan i ringen här på insidan så var det ju en polis som attackerades med sten som de lyckades få omkull. Så hoppade personer på den här polisen, men han lyckades komma iväg. Det var andra personer som kastade sten upp mot rutor på där människor bor och så. Så det känns inte väldigt säkert, om vi säger så. Hur har du och dina vänner och nära och kära pratat om det som skett? För det här är inte det första våldsamma upploppet som har rapporterats de senaste dagarna. Nej, precis. Ja, det är klart vi har diskuterat det. Och det största problemet som vi tycker är att liksom, det känns som att polisen inte helt har den makten som de skulle kanske behöva. Jag menar, vi ser när det står en polisbil och det är två personer som står 2-3 meter ifrån bara och kastar både sten och annat på bilen och liksom tar sönder bilen och så. Och polisen sitter och gör liksom ingenting. Är det för att de inte har makten juridiskt eller, liksom, eller fysiskt eller liksom varför? Ja, det blir väldigt konstigt tycker jag. Och hur många verkar det vara som är på plats som uppvisar det här aggressiva beteendet? Och vad mer kan du se? Vilka är det? Är det unga personer, maskerade personer? Vad kan du berätta där? Ja, det jag ser ungefär så skulle jag säga runt 100 personer kanske. Det är mycket som brinner. De tände eld precis på mer saker här på vägen. Det är unga personer, både män, kvinnor och barn även som är med. De flesta är maskerade, klädda i svart. Förmodligen för att de inte ska kunna bli identifierade av polisen i efterhand. Att det här sker 2022 i ditt område där du bor, vad tänker du om det? Jag tycker det är helt fruktansvärt. Jag tycker att det behövs stora förändringar politiskt och juridiskt för att sånt här inte ska hända. För att det är människor som lider av det här och det är liksom människors liv som sätts i fara helt enkelt för att man tillåter det här. Och när man ser den här insatsen som polisen försöker göra för att säkerställa läget, men det är ingenting som funkar, det är högst oroväckande. Absolut. Svårt för dig kanske att svara på, men varför tror du att folk går till attack mot polisen på det här brutala sättet? Vad tänker du? Vad har du för tankar? Jag tror inte, det finns ingen respekt. Va? Det är liksom, man ser att de kastar föremål på poliserna, springer iväg och skrattar. De tycker ju det är kul. Det här är liksom någonting roligt för dem att göra, att stå upp mot polisen, stå upp mot makten. Jag vet inte. Det är fel på väldigt många sätt tycker jag. Är det någonting mer du vill tillägga i det här skedet? Ja, jag vill jättegärna liksom, vi har bott här ganska många år och de här sista dagarna det är det värsta som vi har sett hända här i området. Det visar att läget blir bara sämre och sämre. Förändring behövs. Och om du får skicka en hälsning till politiker, polisen, vad skulle du vilja säga då? Jag skulle vilja säga att främst behövs en juridisk förändring i mothållet. Att polisen faktiskt får mer makt att anhålla personer som helt enkelt attackerar dem. Vi ser liksom attacker, rena attacker som händer med polisen. Och jag tror att polisen har den här fruktan någonstans att om de gör någonting fel så är det de sen som ställs till rätta för det. Och det är inte rätt, det är fel.